Bryssel. Maktens centrum i Europa. Jag ska undersöka misstänkta lagbrott som drabbar människor och djur idag och långt in i framtiden. Det här är historien om hur EU:s lagar kan sättas ur spel och hur våra hav töms av makthunger, girighet eller simpelt oförstånd. De mäktiga misstänkta förövarna ser ut att gå fria. We know a crime is being committed, but we can't identify the person who's actually responsible for doing it, who we should imprison. Dokument utifrån. Makten över havet.